Hej alla fina, välkomna till en annan video. Idag jag ska äta i Sveriges godaste julbord som jag har gjort själv. Ris med lamm, det är inte lamm, det är något som är jättedyrt. Alla kan inte köpa, bara jag köper. Ingen annan kan köpa sånt. Och sen ägg. Det här julbord 2023. Det här julbord 2018. Så mycket skillnad. Den kostar 5000 och den kostar 200 kronor. Sedan 2018 menar jag. Okej. Nu äter jag. Woohoo! Alltså det är gott. Wow! Super gott! Oh. Kolla! Ah! Wow! Vänta! Ba! Good year. They're good. Wow. Julbord 2023 som allt är så mycket dyrt. Om man går och handlar 2-3 saker, det kostar över 5000 kronor. Men sedan 2018 och 2017 var inte så dyrt allt. Alltså om man kunde handla med 500 kronor och köpte allt nästan till en vecka och räckte det. Nu räcker det inte även om man köper 3000 kronor. Handlar 3000. Om man handlar 3000 kronor, det räcker inte för en två veckor typ. För en single man som jag. För en familj det kostar ännu mer. Så det är därför jag gjorde den här videon att allt är så dyrt. Sorry. Tack för att ni kollat. Vi ses till nästa video. Så ni vet, dum jag kastar nu. Har ni bra. Jag älskar allihopa. Bye!